Allt material i en canvaskurs har sin egentliga hemvist via sidomenyn. Där ligger det sorterat efter typ av innehåll. Alltså ligger inlämningsuppgifter för sig, diskussioner för sig, sidor för sig, filer för sig och så vidare. Modulerna, de är egentligen bara en slags länksamling som gör det lättare för studenter och lärare att få en översikt och att navigera i kursen. Om någonting har trillat bort från en modul så är det väldigt lätt att lägga tillbaka det igen, förutsatt att jag vet vilken typ av material det är som jag har blivit av med. I det här fallet har jag råkat tappa bort hemtentamen. Och jag kommer ihåg att den var gjord som en quiz, och det kan jag också dubbelkolla genom att gå in och titta under quiz. Ja, här ligger den. Då är det enkelt att lägga till den i en modul. Jag går till den modul där den ska vara och så klickar jag på plustecknet för att lägga till. Och sen väljer jag vilken typ av innehåll det är som ska läggas till. Och precis under där jag har möjligheten att skapa nya quiz så får jag också en lista över de quiz som redan finns i kursen. Och i det här fallet var det hemtentan jag ville lägga till och jag klickar och lägger till den. Och där är den på plats. Och när jag då ändå är vid modulen så kan jag passa på att kontrollera inlämningsdatumet. För det är så väldigt enkelt att göra från en modul numera. Och i så fall klickar jag på de tre prickarna vid det innehåll jag vill kontrollera. Och så väljer jag tilldela till. Och då får jag upp inlämningsinställningarna för hemtentan här.